inskrift kan man säga, en kod. Och så ska man ropa ut det klart och tydligt till sina vänner som står här ute. Och här kan man då tolka exakt vad de olika koderna är för siffra. Och när man har fått rätt siffra, då lägger man den här, den första här på A, B och C. Och till slut så har man en tresiffrig kod som tar loss den här nyckeln, om den är rätt. Jag gillar ju. Du gillar ju. Jag har kor. Varsågod. Okej. Vill du ha... Du tar med kryckande. Bra. Det gäller att ni lyssnar uppmärksammat här, tjejer. Ska vi se. Kom igen nu, flytta på dem! Vänster noll. Vänster plupp. Vänster noll. Höger plupp. Höger noll. Höger plupp. Uppfattat? Det är typ som den fast där. Det måste vara den. Nio. Okej. Vänster plupp. Vänster noll noll. Höger plupp. Höger noll. Höger plupp. En plupp upp och ner där. En gång till! Vad var det på vänster? Vänster plupp. Ja. Vänster noll. Vänster noll. Ja, så det är två nollor på höger plupp. Höger noll. Noll. Höger plupp. Ja, trevligt. Ja. Tack, nästa! Bra, bra tjejer. Bra! Du är modig, Carl-Jan. Kom igen! Vänster plupp. Vänster plupp. Vänster noll. Höger plupp. Höger noll. Höger plupp. Sex. Bra, Carl-Jan! Ja! Bra! Bra! Vilket fantastiskt bra Kristina, Carina! Grejen är, här fick man verkligen se vad bra ni samarbetar. Och det är båda gott inför skattkammaren när vi kommer dit. Vilka hjärnor! Det var ju väldigt fascinerande att stoppa ner händerna där bland insekterna. Jag kände ormarna slingra sig mellan fingrarna och skorpionerna skrapande mot naglarna. Och där tog vi en nyckel igen.